Den här lite grötrimsaktiga avslutningen knåpade jag på i natt när jag inte kunde sova. Och den heter Vad säger man? Vad säger man efter drygt 5 år? Hej då, jag går. Samtidigt som det hela tiden rinner en tår. Vad säger man till så många fina vänner? Hoppas att jag inga broar bränner. Ni vet alla precis vad jag känner. Vad säger man till Nyhetsmorgons publik? Tiden med er har varit unik. Och den har gjort mig upplevelsemässigt väldigt, väldigt rik. Och vad säger man avslutningsvis till morgonkompis nummer 1? Att skiljas från dig, det blir inte lätt. Till det Paula Eby, du har verkligen alla rätt. Tack. Mm-hmm. Tack så mycket. Vi festar lite. Kan vi få en bild på Bingos tröja? För den saknar. Alltså, ja, nu har vi inte tid att prata om det här, men egentligen så skulle man kunna säga väldigt mycket om Peter. Men vi gör så här att istället för att prata med en massa darr på rösten så gör vi så att vi tittar på några klipp från den tiden som har varit. Niklas, Paolo vill ha en kyss om det är gott. Det är, så började vi dagen. Peter, jag måste få höra. Får man ångra sig eller? Yeah! Gud vad rolig du är. Är det någon som ska klippa sig så är det väl ändå du. Eww, han klippt! Men är han bara, har de tagit in honom speciellt bara för den här intervjun? Så här ska det vara då på något sätt. Inledningen här vi och sen trycker jag ifrån. Du håller i mig, jag kommer runt upp med hållningen. Oj, ut med rumpan. Och sen in ihop, så lite fint. Och inte mot granen. Bryt inte julgransplundringen. Kan du köra tillbaka oss till TV4? Dra gärna på blåljusen och låt ganska mycket så kan ni få åka med här nu. Titta bra! Stilla, bra! Was it like mentally carrying a lethal disease? It's the great thing about Pro 140 is you're not reminded every day. Ja, så flyttar jag på mig så får du ta över då. Jag kör tricket som jag gjorde igår. Jag har försökt 40 gånger, jag lyckas aldrig. Du är ett geni, Peter. Och hälsa. Det var jävla gris. Oj. Oh, där är ett klickmonster. Nej, snurra först. Här, så. Vi är strax tillbaka. Vi har musik för frågan. Man ska ju fokusera på det positiva som brukar jag jobba i livet. Men Vad är du inte nöjd med? Vad är du mest missnöjd med under den tiden du ändå hade vi makten? Aha, det sitter som berget. Där har jag varit med om förut. Vad är det? Får man hjälpa till med sånt här eller är det något brott? För jag tror att det är helt omöjligt. Sen kan jag sätta iväg, va? 1, 2, 3 och så kommer ett litet flygskär där, va? Wow! Sen går jag in i armarna på dig, Katarina. Så här gick vi upp ordentligt, som man ser. Ja, det där är ju bra. Alla håller inte på så här. Ja, jag tycker det är bra. Så där, ja. Du ska svälja ner en matsked kanel. Ta det djupare. Vadå? Händer det? Vadå, vad är det som händer där inne? Han gjorde ju precis som hon. Ska vi leva för varandra och ta vara på den tid man har. Nej, nu har den igen. Ja, men vad fasen. Lokala vädret. Alla Swedish bingar. No refugees, we love to get. Well, peace is up.
Swedish fika. Tack så mycket.